I also remember de estar leyendo de blogs de Champlain y tenía el lockdown de blogs, so jag ska transmitera. Det är 2 maj månad skola. Jag känner mig otroligt mycket. Jag skulle inte rydda här men jag gidder inte. Jag har nettopp tagit några bilder som ska ut på bloggen. Denna videon kommer vi rätt på. Idag har jag inte gjort så väldigt mycket men bloggar en del. Jag har inte gjort så mycket för det. Men vi bloggar. Ha det.